Mina elever är här och får ta och lära sig mer om sjön och fiskar och lite hur fiskar lever och vad de behöver för att må bra. De är här också och bygger en risvas som ska sjunka ner i sjön. Och där ska abborrar och mörtar och alla möjliga fiskar lägga ägg och leva, bo och må bra. När isen smälter, då kommer det komma ner till botten så de kan lägga ägg. Elever lär sig med alla sinnen. De lär sig inte bara på sådana saker som vi lär dem i skolans miljö inom fyra väggar. Utan de lär sig väldigt, väldigt mycket genom praktiskt arbete och att vara med och uppleva saker. Så när vi fick erbjudande om det här så var det ja, naturligtvis. Det här vill vi vara med om och göra.